Sådär. Long time no see från vloggarna. Men idag tänkte jag det är dags. Hugo är tillbaka med sina klipptjänster eller på det. Nej, men han har varit borta som vi har förvarnat om. Men nu är allt som vanligt här. Nästa hinder i kanalen blir väl här i slutet på maj. Ska jag bli farsa, så då kommer det bli lite hopp. Kanske inte samma antal filmer riktigt. Det blir lite annat fokus. Men idag är det tisdag. Jag ska inte göra något speciellt egentligen. Men tänkte vi ska filma lite grann här hemma. Jag ska lasta ett par band. Det är så att vi kör ju med 3 par band på skotaren. Lite överseriös kanske, men ja, vi gillar den möjligheten. På vinter kör vi med EX, såna här riktiga värstingar. De river upp allt de ser, men det är skitbra i gallring för att när det är tjälad mark så håller backen och så glider man inte omkring med maskinen, utan man får riktigt bra fäste så maskinen glider inte sidled, vilket är bra för då skadar man ju mindre träd. Och så på sommaren kör vi med miljöband och årstiderna däremellan kör vi med vanliga OF-band. Och det är ju för att EX-banden kan man inte köra med så länge på våren, då blir det sönderkört. Och sommarbanden kan man inte köra när det är snö kvar, för då packar man sönder lådorna. Så då har vi ett par mellanband då. Så det jag ska göra är att lasta sommarbanden här. Och så ska vi byta idag. Det ska väl Neo och William göra, så att det blir väl ingen film på det. Jag tänker vi filmar när jag lastar. Sen här har vi ju en bil ni kanske inte har sett på firman. Extra ljusen känner ni dock igen. Samma som på min bil. Men det här är Neos bil i Sutsu. Han fick den i vintras. Så den kör han runt med. Men nu är det jag som har den några dagar. Så jag ska prova den faktiskt. Annars har vi bara haft Ford och Dodge tidigare. Men vi tyckte det var dags att prova en i Sutsu. Så vi klipper väl till hjullastaren eller till något annat. Jag kan i och för sig visa lite grejer här som har skett. Vi ska se vart vi ska stå. Vi ställer oss här. Där har vi EX-banden. Så de ska jag köra bort dit och ta tillbaka miljöbanden. Vet jag inte vart de står, men de står nog där bakom. Det som har hänt är, jag kan klippa in en bild. Jag har fått hem betongsuggerna. Och här är då sand. Som är tänkt att de där ska liksom inringa här. Men jag tror inte riktigt det räcker. Vi får se, jag ska försöka få tag i lite fler. Men de är ju ganska dyra om man köper hela fungerande. Eller ja, de fungerar ju lika bra, men de har lite små skador, så att jag fick dem till ett humant pris. Och det duger för mig när jag bara ska ha dem hemma. De där är ju halvblock, den där är kapad. Ja, de har lite defekter, vilket inte gör mig någonting. Så det passar ju bra. För ska man betala ordinarie pris för fina så blir det lite dyrt för en sandficka hemma på gården. Men jag tror att den kommer vara där i hörnet. Sen har vi ju där i borrhålet. Går hela vägen dit. Och det här gjorde jag när det var minus 10. När jag la igen det, så att det är sjukt mjukt här. Ni ser ju,
Det har ju som sjunkit efter. Ändå har jag fyllt på typ 30 ton 0,90. Men jag ska låta det torka ut. Och så när man har lyckats få tag i en grävare igen så ska jag köra och packa här. Kanske ta någon padda och packa. Och fylla på igen. Så hoppas jag att det är bra nästa år. För allt annars har varit skitbra. Planen har varit riktigt stabil. För det var ju bara mjukt och geggigt här innan. Här ser ni ekipaget. Ja, men spontan tanke i Sötse. Den är jävligt slö. Alltså det är liksom ingenting att köra med. Men den ser ju fin ut. Ganska bra arbetsbil. Jag har hunnit testa för lite för att kunna ge en ärlig review. Det är billig skatt. Det är ju som gas konverterat. Och sådär. Så det är en fördel. Och så måste man ju inte åka runt med en himla massa hästar. Han ska ju bara ta sig på jobbet. Men det är nästan så att man liksom får planera omkörningarna typ. Och får liksom tänka lite lastbil. Man får köra om nerför. Nej, inte riktigt men. Här har vi sommarpjuxen. Ska väl byta här i helgen kanske. Sen kommer vi nästa vecka vlogga lite grann från det jag ska göra helgen. Och det är att plantera skog på mitt skifte som vi slutavverkade förra året. Eller för 2 år sedan kanske. Sen har jag börjat ladda lite extra batterier jag haft till gamla skotaren, projektet med den. Så att det är på gång. De här batterierna har jag sparat från gamla maskiner. De har stått ett år men det här höll 12 volt, 10, 11 tror jag. Så ska prova och se om de här duger. De här är ju typ nya. Jag vet faktiskt inte varför de är bytta. Men nu ska jag inte filma något mer här inne för då ser ni för mycket. Sist jag hade kameran här så var inte Hugo särskilt nöjd. För att den var ju mitt i vägen. För er, vindrutetorkaren, tyckte han. Men nu har jag inte så mycket val så skitsamma. Kameran får vara här. Jag har ingen sugpropp. Så det är lite... Man får tänka att det är bättre än inget. Det är som jag berättade i garagevideon. Jäkligt blött här. Nu har det dock torkat upp bra. Ni ser det här diket som är till höger här. Det är ingen trumma som kommer här utan det börjar bara där. Och det rinner ganska mycket vatten så det är rätt blött här. Men kör man runt här så har jag märkt att det är lite mer hållbarhet. Sen måste jag ju försöka samla upp det här gruset, det är ju på åkern. Nu är det ingen bonde eller något som tar rätt på det men det är ju dumt att köra in med någon slags slottermaskin där. Så jag ska samla upp det här någon dag. Och nästa vinter så tror jag ska vara lite... Men det är svårt att skotta 0,90 liksom. Hur noga man än är så följer det med. Har jag märkt. Här ser vi. Nu ska vi se hur blött det är. Det verkar vara lugnt. Det vore ju tråkigt att fastna nu när man varken har en skotare eller grävare hemma på gården. Jag har fettat in de här gafflarna väldigt många gånger men de är lite för nya ändå. Färgen är kvar så det går lite tungt. Jag ska kleta på lite mer fett så får vi se om det går lite lättare.
tror vi kan lyckas ta båda, tror. Vore ju skönt. Nej, för sig, jag måste ändå tillbaka och hämta och lämna dem där. Vi kör väl lite snabb spolning kanske. Sådär då ska jag parkera hjullastaren. Och så ska vi köra iväg med det där lasset. Vi ska börja jobba om någon timme, så det är inte riktigt direkt. Men jag får väl se om jag filmar något när vi kommer fram kanske. Om vi har tagit oss hela vägen dit, håller på att säga. Jag tror det ska gå bra. Ja, men jag kan inte lova att vi filmar när vi lägger på banden, för att jag tror inte jag ska vara med på det. Men det är väl faktiskt någonting jag har fått lite kommentarer om, att vi borde göra någon film hur man lägger på band, spänner band. Ja, en film angående band. Så det är väl ändå en plan framöver. Men tyvärr kanske inte i denna video, utan det blir väl en söndagsvideo tillägnad för bara det. Det här är med liksom lite vloggar, följer med på sånt här. För vissa kanske ointressanta saker, men vissa verkar ändå tycka det är kul att få se lite annat från vardagen, hur det går till bakom kameran i vanliga fall. Då är det en ny dag i näringen. Lite annorlunda video. Det ni har sett tidigare är väl få se. Jag har hållit på med banden och det. Och nu är det alltså helg. Det är lördag idag
Igår var det ju 1 maj, röd dag. Så då var jag här och satte plant också. Och för ni som har varit med ett tag så finns det ju filmer på när jag avverkar den här planteringen nu då. Det var ju 2 år sedan, lite mer än 2 år sedan. Och så förra året så markbreddes det. Och nu är det då dags för plantering. Och det här är tallplanter som ni ser. 2/3 av hygget är planterat gran. Och så 1/3 blir tall här uppe på berg. Lite mer berget här och så lite mer bördigt. Det är som någon gammal åker där längst ner. Sen går det som ett dike i mitten av hygget. Och där har vi inte... Lite svårt att plantera, väldigt stenigt och så. Men granplantorna är klara. Så nu har vi de här plantorna kvar då. Det här är ju inte jättekul jobb om man säger så. Men det ska göras. Och vi valde faktiskt att göra det här själv. Då vet man att det blir bra gjort. Eller ja, man vet i alla fall att man inte slarvar. Och sen har jag faktiskt satt plant i typ 5 somrar när jag var ungdom. Så man har ju tryckt ner någon planta. Och sen, det här är ju bara en skit. Alltså det var ju bara vad vi hade hemma. Det är liksom, det här är ju inte gjort för de här plantorna. Man får ju, det är värdelösa grejer. Men det är inte så mycket, det är typ 7000 plant. Så vi har gjort det nu på 2 dagar. Farsan har satt lite och så har kameramannen hjälpt till lite här. Så jag tänker att vi ska se vart pappa har satt och så ska vi fortsätta där. Sen har vi faktiskt satt lite såna här på granen. Jag tänker inte uttala namnet. Men det ska hjälpa det att växa snabbare i början och få bättre tillväxt. För det är ju lite gammal åkermark typ, alltså gammal åkermark. Så det är väldigt bördigt. Och då är det bra om de får en bra start så de hinner växa och klara sig innan gräset tar över. Ja, som ni ser här så är vi på kanten. Och det här är ju en 3-radig harv som har kört. Det är inte världens lättaste terräng. Och så just här är det ju typ det sämsta kanske. Det är mycket ris, sten, stubbar. Så det är inte jättetydliga rader. Men här ser man ändå 2 hyfsat tydliga rader. Och så har ju 3:e gått där nere i kanten. Så att nu står jag egentligen på mittenraden. Men det är den där jag ska sätta. Men bara för att visa lite grann hur det funkar för ni som inte vet. Det är att det finns ju både harv och högläggare då. Här är högläggare. Och då vänder den upp och så gör den en hög så här. Och då gäller det att sätta plantan där den överlever. Och då ska man ju inte sätta en planta här. Här är bara ris. Den kommer ju torka ut. Här är bara ris. Utan man ska ju sätta den så att den liksom, man får inte sätta den ner i hålet heller. För då kommer den dränkas, mest troligt. Så här är en bra punkt kanske. Gör man så och så sparkar man till så att den inte kommer in luft och torkar ut. Och så får man helt enkelt bara följa liksom raderna. Och det är ganska slitsamt jobb. Men det är skönt när det är klart. Så nu kommer den här vara lite förvirrande sen när man kommer tillbaka. Men så får det vara. Sen när det ser ut så här så är det ingen idé att sätta. Här är bara ris, sten. Här har liksom harven inte kunnat... Det är liksom ingen idé att jag sätter den här bara för att. För den kommer dö direkt.